even. Why do you have to look up to her? Aside from in a literal sense, don't you know that a power that big comes with a bigger expense? And can't you see that she's out of control and overzealous? I'm telling you for your own good and not because I could show you how to be strong in the real way. And I know that we can be strong in the real way. To inspire you, I want to be your rock, and when I talk, it lights a fire in you. Steven, du behöver inte vara som hon. Du är stark på ditt egna vis. För en kraft som är så intensiv har alltid ett högt pris. Och neon bortover i morgonzon, en mörkrets hejduk. Jag gör det för din egen skull, inte för att jag kan visa hur man är stark på riktigt. Och jag vet att vi kan vara starka på riktigt. Och jag vill inspirera dig, för jag